Hej, välkommen till Sotoden med mig, Valufo. Hej, mamma! Och Happy. Han här heter Ville Pigson. Han har inte varit med förr, men han har varit med i kanalen, men aldrig visat sig. Hallå! Hallå! Eller han har inte varit med på en video än, men nu är han äntligen med. Och där är min hund, Happy Lindqvist. I alla fall, vi kommer spela Octodad. Hallå! Sådär. Oj gud, Happy. Så du kysste Happy. Nu sitter... Nej, men hon slickar på min tunga. Nu sitter hon på mig. Ja, nu sitter Happy på Ville. Hallå! Hon får inte. Hon bara sitter där. Ja, vi ska göra det, så ses snart.